Det spelar ingen roll. Djurgården är fortfarande skit-Djurgården. Det är fortfarande seriens sämsta lag. Det spelar ingen roll. Seriens sämsta lag? Är det bara förhoppningar eller är det det du tror på också? Det tror jag på, stenhårt. Det tycker jag noll borta. Alltså det var ju förmodligen den sämsta matchen på flera år. Så det var ju inte så roligt. Men... Det är ju en häftig effekt när du ser det. Du sitter på andra läktaren. Sitter du med en meters flagg då så här, det är inte lika häftigt. Va? Supporterkanalen, då står jag här med Fredrik. Och inför den här matchen, Fredrik, så har ju AIK haft en lite knackig säsongsinledning. Det är 4 mål på de 6 inledande matcherna. Hur var känslan inför matchen? 4 mål på 6 inledande, det är ganska mycket för AIK på våren. Så det spelar inte så mycket roll, men det har sett dåligt ut defensivt. Det såg lite bättre ut idag, men fortfarande de spelar 11 mot 10 i 60 minuter. Jag vet inte. Och du är inne på det blir ett rött kort för AFC om vi börjar. På det röda kortet, tycker du att det var solklart? Ja, absolut. Och en straffsituation? Nej, det var utanför. Ja, du menar straffen? Den straffen som var. Ja, han slänger ut armen. Jag vet inte, jag kan inte hans-regeln. Kan du hans? Ja, den är väldigt otydlig, men man kan döma straff. Det ser ut som hans, ja, absolut. Och vad säger man då? Där AIK första halvlek går ut och visar att man är med på riktigt. Sundgren pratar i halvtid om att så här, nej, men vi ville visa att det finns fart och fläkt i AIK. Sen i andra halvlek, trots en man mer, så är det AFC som närmar sig lite. Vad tycker du om det? Det är AIK vår. Vi är glada om det blir, om vi klarar såna här 3 poängare. Så det är efter sommaren vi kommer ändå. Och det är många AIK som pratar om att så här, man börjar tappa förtroende för Norling, och det är lite konstigt som du säger, AIK, ni är ju inte kända för att starta bra. Man är inför den här omgången bara 3 poäng efter toppen. Känner man sig trygg som AIK? På våren känner man sig aldrig trygg som AIK. Man känner sig alltid ledsen som AIK på våren. Men absolut, jag tycker det har varit lite mycket dribblande, lite så här desperationsgrejer från Norling. Men vi får se. Jag tänker inte döma honom innan midsommar. Och vad tror du om säsongen då, nu när du har sett de inledande matcherna? Man har ju ändå tagit poäng. Vad förväntar man sig av AIK i år? Man förväntar sig alltid guld. Det blir guld. Det blir guld i år. Det blir guld i år. Och sen så kommer ju kommande match. Då är det första Stockholmsderbyt mot ett Djurgården som inför den här omgången ligger på delad serieledning. Vad tror man om den matchen och vad tror man om Djurgårdens chanser? Det spelar ingen roll. Djurgården är fortfarande skit-Djurgården. Det är fortfarande seriens sämsta lag. Det spelar ingen roll. Seriens sämsta lag? Absolut, absolut. Så du är säker på seger på söndag, är det va? Om jag är säker på seger, det vet jag inte. Men i november så är jag säker på att AIK är före Djurgården. Grymt, då får jag tacka så mycket. Supporterkanalen, jag står här med Gunnar. Och inför den här matchen, Gunnar, så hade AIK haft en ganska knackig säsongsinledning. Men man är bara 3 poäng efter toppen. Hur var känslan inför match? Det var väl egentligen ganska... Jag ska inte säga att den var blank, men som du säger, vi har gjort en ganska dålig säsong. Men det här tyckte jag var bra mycket bättre än vad det var tidigare. Bra mycket bättre. Så är det. Och i halvtid så säger Daniel Sundgren att man ville visa att AIK så här, ville gå ut och visa att det fanns fart och fläkt. Tycker du att det var fart och fläkt på AIK idag? Ja, det var det faktiskt. Det var mycket rakare framförallt också, tycker jag. Det var inte samma... Det har varit mycket mer plotter tidigare, men nu var det lite mer rakt fram, tycker jag. Så tyckte jag både Saletro som har varit med som fick komma in nu och tyckte jag var bra idag, och tyckte även Panos slog en fantastisk passning till Saletro som blev 2-0 målet där, och den tyckte jag var helt magisk, alltså det var jättebra. Så att den här startelvan ska starta mot Djurgården, det tycker jag, ograverat alltså. Och vi pratade om att det var fart och fläkt i början, sen i andra halvlek, det såg ut som förra årets AIK, att man skulle ta en ganska säker seger, men i andra halvlek, trots en man mer, så gör AFC 2-1. Hinner man då bli orolig när AFC trycker på under en 10-minutersperiod kanske? Givetvis, jag tyckte också att det blev lite stirrigt där ett tag, men ändå, man gjorde bra byten tyckte jag, och jag tyckte att även då när Sacco kommer in så tycker jag också att det blir bra, så tycker jag. Så att det... Men det är klart, 2-1, och sen så gjorde ju, vad heter han, Oskar Linnér, så han gjorde ju 2 monsterräddningar i slutet på övertid där. Så han har ju fått en hel del kritik också, men jag tycker att det är Sveriges bästa målvakt där, utan tvekan. Trots insatsen mot Göteborg? Insatsen mot Göteborg, det var inte Oskar Linnér, jag kan inte peka ut en spelare. Det var kollektivt urdåligt alltså, plus avsaknaden av Sebastian Larsson. Det märkte vi idag också, tycker jag. Sebastian Larsson behövs i såna här matcher.
Och som du pratade om så är det ju derby nästa match, Stockholms derby. Hur är känslan inför det derbyt nu när inför den här omgången Djurgården leder serien? Derbyn är ju sin egen så att säga, dramaturgi på något sätt. Va? Det blir en helt annan sak med derbyn. Och jag tycker att den här elvan ska ändå få köra. Det är de som ska starta i derbyt. Få det förtroendet. Och sen hoppas jag att vi vinner med 3-0 borta. 3-0 borta? Ja. Är det bara förhoppningar eller är det du tror på också? Det tror jag på, stenhårt. Det är 3-0 borta. Grymt. Då får jag tacka så mycket, Gunnar. Ja, tack så. Tack, tack. Supporterkanalen, jag står här med Kenneth och Danne. Och inför den här matchen så kom AIK ifrån en bedrövlig insats mot IFK Göteborg. Om vi börjar med den matchen, hur kändes det när man såg hur det såg ut och om när man såg slutresultatet sen? Alltså det var ju förmodligen den sämsta matchen på flera år. Så det var inte så roligt. Men samtidigt, man vet ju vilka spelare vi har och vad vi kan, så att jag var inte så orolig inför idag ändå. Hur kände du? Jag kan känna att det är lite baksmälla från guldet. Det känns samma sak som 2009. Året efter 2010, vi håller på att rasa ut. Vi värvar Mohamed Bangoura som räddar oss kvar. Man börjar få lite grann de vibbarna. För att, ska jag vara helt ärlig, så det har inte sett glimrande ut hittills någon gång egentligen. Än så länge under 2019 här. Men ja, hoppas att vi är på gång i alla fall. I halvtidsintervjun idag för C-more så säger Daniel Sundgren att AIK ville visa att det finns fart och fläkt i laget och att man ville det här på riktigt. Kände ni det den här matchen? I 50 minuter, ja. Då såg det ut som regerande mästarna mot en nykomling. Sen sista 40 så var det väl ja, som vanligt, får man säga. Och du är inne lite på de sista 40, då är det ju så att AIK spelar med en man mer och trots det så är det AFC som gör ett mål och i slutet så är det ju väldigt nära att det blir 2-2. Hur känner man inför det? Vad tycker du om slutet av matchen? Nu var det ju så att jag jobbade inne på läktaren också, så jag såg inte hela slutet om man säger så. Jag har sett några sporadiska minuter, men det är väl alltid så att har du en man mer mentalt så tror jag att oj, det här fixar sig. Så då drar man ner på tempo, man spelar lite sämre än man kanske skulle kunna göra annars då. Så att det där är vanligt förekommande inom idrotter, framförallt fotboll och hockey. Då. Är du en man mer så tror du att ah, men nu är det lugnt, nu tar vi det lugnt och så blir det värre utav det hela istället. Och i slutet så är det ju Oskar Linnér som hade en sämre match mot Göteborg som räddar AIK och räddar poängen. Hur känner man inför Oskar Linnér? Är man orolig över att det blir lite för mycket misstag eller känner man sig trygg med Linnér? Man är aldrig helt trygg om jag ska vara ärlig, men han har ändå steppat upp tycker jag i år. Bortsett från förra matchen då, så tycker jag ändå att han har sett stabil ut i år, så att mer lugn nu än tidigare. Han är ju reaktionssnabb också. Jag har alltid tyckt att han har varit bra, framförallt spelet mitt emot honom. Inlägg, höjdbollar från kanten, att han är kanske svårt att gå ut och dominera luftrummet. Men i övrigt, bollar, anfall som kommer framifrån, där tror jag att han är säker och han blir bättre och bättre för varje år. Så att de brister han har kommer han sudda bort. Så det kommer nog bli bra. Och innan vi pratar om derbyt så vet jag inte om ni hann se det igår. Men igår 24 timmar innan match så släppte ju polisen där att det skulle vara samma regler som gällde för Sundsvall. Gällande banderoller och tyg som är större än gånger en meter. Hur känner man inför det som supporter eller som någon som jobbar med AIK? Det är tråkigt om det begränsar tifot. Jag förstår ju någonstans intentionen, men det känns som att det är lite fel väg att gå ändå. Hur känner du? Jag känner väl också, men har det funkat genom alla år tidigare, de här stora flaggorna? Det ger ju en häftig effekt när du ser det. Du sitter på andra läktaren, sitter du med en meters flagg då, så här, det är inte lika häftigt va? Men ja, jag har en viss förståelse för att publiken vill komma ifrån det, men nej, jag tycker att vi ska kunna upprätthålla det här som vi har varit hittills också. Det borde funka helt enkelt, utan restriktioner. När man pratar om allsvenskan så säger man att det enda som är världsklass, absolut världsklass, det är ju inte spelet på plan utan det är faktiskt läktaren. Och känner man då, är det ett litet angrepp mot supporterkulturen eller är det så här, var tror du att det skär sig? Det blir ju det, men framförallt i Sverige så har det väl varit ganska bra jämfört med andra länder kanske i sydliga delar av Europa. Så har det ju varit ganska bra, men händer det saker, det förstår jag att polisen vill gå in och markera, sen är det kanske inte rätt sätt. Jag tror fortfarande på det här med dialog med klubbar och grupper och tifogrupper och allting annat. Jag tror att ha den dialogen, men självklart så kan
polisen måste väl också få någonting till sig lika väl som vi måste få det. Så det är en dialog hela tiden och så är det en avvägning. Och då pratar vi också om det som stundar då. Det är ju ett första Stockholmsderby allsvenskan för AIK. Hur känner man inför den matchen när man gästar ett Djurgården som delar serieledning inför den här omgången? Alltså om jag ska vara ärlig så är jag inte så orolig inför Djurgårdsderbyn. Det brukar gå ganska bra, förutom i kuppen då. Så att jag tror på en stabil seger faktiskt. Vad säger du? Ja, vi brukar spela bra mot Djurgården och framförallt på Tele2 och sådana saker. Det är inga konstigheter. Och här på vår hemmaborg, samma sak. Jag tror derbyn, där tänder man till ordentligt. Det tror jag gynnar AIK. AIK kommer dominera. Och om man tittar när vi ska summera säsongen där. Är ni säkra på att AIK blir bästa Stockholmslag? Jag är ganska säker, ja. Jag är inte helt säker. Men just nu så känns vi Djurgården hyfsat bra. Men jag tror att de kommer matta. Så jag tror att de kommer bli femma, sexa. Ifall AIK klarar sig utan att fler såna här jättedippar så kommer de höra till topp 4. Men jag tror det kan bli tajt mellan alla tre lagen nu. AIK behöver snäppa upp ett snäpp till då. Och gör de det, då kommer de grejer bli bästa, men inte annars. Du säger topp 4, vad säger du om AIKs säsong? Jag säger topp 3 och sen Europacup-spel. Topp 3 och Europacup-spel. Då får jag tacka så jättemycket. Tack, kul att ni var med. Så vi får tacka för att du kikade på den här videon och prenumerera jättegärna. Eller jag ska inte säga gärna, prenumerera. Och sen så hittar ni oss på Instagram, Facebook och Twitter också. Följ oss på Instagram framförallt, där lägger vi upp roligt content ska vi säga. Tack så jättemycket, vi syns i kommande avsnitt.